Broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Då börjar klockan närma sig 3 här och jag har satt igång. Så jag bara ger det några sekunder till så att klockan faktiskt får slå 15 här innan jag börjar med webbinariet. Och där slog klockan 3. Och då tycker jag att det är dags att sätta igång. Så jag hälsar er mycket välkomna till den här torsdagskvarten i det här fantastiska valborgsvädret. Alltså, vädergudarna är inte vänliga mot oss idag. Men det känns bra att sitta inomhus. Jag hoppas ni har en god kopp kaffe och kan lyssna på mig en liten stund. Webbinariet idag ska handla om inlämningsuppgift. Och precis som det stod i påannonseringen så är det ett verktyg med många möjligheter och därför så är det nog en viss risk att jag drar över den här kvarten idag med några minuter för att det finns så mycket att prata om. Det blir också svårt att gå in i detalj i funktionalitet här men vi ska ge er en översiktlig bild av vad man kan göra i inlämningsuppgiften som inte ska förväxlas med verktyget som heter uppgift som kommer att vara ämnet i nästa torsdagskvart i nästa vecka. Så då hoppas jag att ni är med då också. Det finns jättemycket man kan göra med en inlämningsuppgift. Dels så erbjuder den möjligheter att planera verksamhet så att man kan ställa in synligheten och man kan sätta tidsgränser för sina elever. Den kan vara öppen eller stängd. Engagera, reflektera genom gruppaktiviteter med gruppchatt, kamratrespons, självutvärdering. Att individualisera med en inlämningsuppgift blir enkelt när man kan tilldela den till vissa elever och vissa grupper. Och att du dessutom kan tillåta inlämning i olika format. Och inte bara inlämning i olika format utan även instruktioner och feedback i olika format. Och sen finns det ett omfattande rättningsverktyg som ger väldigt många olika möjligheter till varierad feedback och varierad bedömning. Så att allt detta finns ju i en inlämningsuppgift vilket gör att det blir ganska tufft att prata om det på bara en kvart. Så vi kör på. Jag är ju förtjust i att jobba i planeringen för jag tycker att det hjälper mig att tänka. Men en inlämningsuppgift kan du lägga till lite varifrån du vill. Du kan ju lägga till den på knappen här och då hamnar den i innehåll helt utan någon sortering. Man kan gå in i innehåll och stoppa in sin inlämningsuppgift i en mapp där om man vill. Men det enklaste tycker jag det är att jobba i sina planeringar där man har tänkt färdigt om vad som ska göras. Och där använder man sig av lägg till-knappen. När man då trycker på lägg till-knappen så får man en genväg till de vanligaste verktygen i plattformen. Och där kan man välja att antingen skapa en ny inlämningsuppgift eller välja någon av de senast tillverkade. Men vi ska skapa en ny inlämningsuppgift idag. Man kan jobba i appen på precis samma sätt. Du går till dina kurser och i din kurs så går du till planering och hittar lägg till-knappen och får samma genvägar i appen ifall du inte har datorn med dig någonstans och kommer på någon sån här grej som skulle vara jättebra att kunna göra. När du har tryckt på lägg till inlämningsuppgift så får du lite olika val, men du kan till exempel börja med att bestämma dig för om den här inlämningsuppgiften ska ges till alla elever i kursen. Vilket ju är standard när du skapar någonting i plattformen så kommer alla elever i kursen att få det du skapar. Men om du trycker på de tre prickarna här så kan du välja att ge behörigheter bara till vissa elever. Antingen enstaka elever eller till kursgrupper. Och då väljer du vem som kan delta. Och det kan ju vara bra om man har en restuppgift till exempel. Så man bara vill tilldela några elever och det blir så rörigt om alla får den och alla ska fråga om det här är någonting som de ska lämna in. Så då är det bra att kunna tilldela behörigheter. Lite andra saker man kan göra är ju till exempel att skicka påminnelser.
Om det börjar närma sig deadline och där är några som inte har lämnat in så drar man iväg en påminnelse till dem enkelt och lätt här. Jag kan kopiera min inlämningsuppgift inom kursen till andra kurser som jag har. Jag kan också välja att lägga till inlämningsuppgiften i biblioteket och i så fall så kan jag dela den med de som inte är medlemmar i mina kurser också. Så att andra lärare kan få använda sig av min inlämningsuppgift. Det är några av valen vi har här. När jag har gjort det så vill jag kanske göra en beskrivning. Och då har jag tillgång till texteditorn. Och i och med att jag har den här så kan jag göra väldigt mycket. Och vi ska bara gå igenom några av sakerna som är möjliga att lägga till i en beskrivning. Till exempel en trädlänk. Säg att jag har haft en genomgång och den ligger någon annanstans i kursen. Men jag har ju den i mitt, här i innehåll i kursen och då kan jag trädlänka enkelt till genomgången till exempel. Som då lägger sig i beskrivningsrutan. Så att eleverna verkligen har det serverat när de ska jobba. Att den ligger i instruktionen för inlämningsuppgiften. Och kanske dessutom i en planering. Jag kan spela in ljud så att jag kan ge en muntlig instruktion till de som behöver det. Och jag kan spela in en video också om det hjälper för att göra instruktionen ännu tydligare. Och så kan jag bädda in material från till exempel YouTube. Så jag kan bädda in en film. Det blir ju en lite snyggare instruktion att titta på för en elev än att bara läsa text. Så här finns många möjligheter och de här kan jag ju använda mig av samtidigt. Så att man kan blanda, vilket jag ska göra här hade jag tänkt. Så att här har jag ju lagt till en intalad instruktion tillsammans med en inbäddad film. Sen kan jag dessutom lägga till filer. Så vill jag lägga till en fil från min dator eller från något molnkonto som jag har kopplat. Det kan se lite olika ut här beroende på vad det är för konto ni har kopplade. Men här vill jag lägga till en fil från OneDrive. Och när jag då gör det så kan eleverna läsa den här. Här är en instruktion som jag tänker att de ska läsa en gång till. Jag kan också välja att jag delar en kopia till varje deltagare så att de får ett eget dokument som de kan skriva i. Det funkar jättebra i gruppinlämningar till exempel där elever jobbar tillsammans i samma dokument. Istället för att sen behöva ladda upp någonting och lämna in så jobbar de inuti inlämningsuppgiften. Det går vi inte in på närmare idag, det har jag pratat så mycket om så det finns nog i andra webbinar. Men här laddar jag upp en fil i alla fall till mina elever som de kan läsa innan de ska göra sin uppgift. Och då ser det ut så här när jag går in som elev. Jag har en intalad instruktion här, sen har jag den inbäddade filmen. Och så ligger filen som de ska läsa och sen kan de trycka på svara på inlämningsuppgift och lämna in. Om vi hade varit klara här, men det är vi inte. För här finns massor med fler inställningar. Till exempel synlighet. Det kan ju hända att jag vill att den här ska synas med detsamma så fort jag lägger ut den och det är standardinställningen. Så att när jag skapar en inlämningsuppgift så får alla deltagare den och den syns direkt för alla. Då kan jag ju välja att göra den osynlig om jag inte vill att den ska synas med detsamma för alla. Och lägga in den tiden som jag vill att den ska vara synlig. Så att det är ju ett sätt att planera i förväg om jag vet att det händer någonting i nästa vecka då jag inte kommer att kunna vara där och aktivera. Då kan jag lägga in synligheten för eleverna så att den blir synlig just när lektionen börjar eller någonting. Tidsgränsen kan man hantera på lite olika sätt. Man kan bara fylla i datum och tid helt enkelt. Men det kan också vara så att du har lagt in dina lektionspass som händelser i kalendern. Och då kommer du se de här grönt när du väljer. Klickar i fältet här uppe för tidsgräns. Så öppnar kalendern sig och du ser att här finns en lektion, en händelse. Och om jag då väljer den. Så kommer det att se ut så här i kalendern. Här har jag lagt in ett lektionspass för den här kursen. Och till det här lektionspasset så kopplades nu den här inlämningsuppgiften som jag har skapat. Och jag kan se vilken deadline den har. Och då får den tidsgräns vid början av det här lektionspasset kan man bra veta. Så att när eleverna kommer in på den här lektionen då ska den här vara inlämnad.
Vill man sedan ha en annan tid så kan man absolut ställa in det, men då får man inte den här kopplingen längre. Så det är så den tidsgränsen fungerar. Sen kan man välja att ha öppet eller stängt. En inlämningsuppgift med en öppen tidsgräns tillåter eleverna att lämna in fast tidsgränsen har gått ut. Men du kommer att kunna se, till exempel i 360-gradersrapporterna eller i själva inlämningen, att den här lämnades in efter tidsgränsen hade gått ut. Och vill du stänga så innebär det att då går det inte att lämna in när det är stängt. Och det här krävs när du till exempel ska jobba med kamratrespons, som vi ska komma tillbaka till lite senare. Om du använder tidsgräns i dina inlämningsuppgifter så innebär det att de blir lite synligare än om du jobbar utan tidsgräns. Ibland så kan man inte ha någon tidsgräns, men det innebär också att då kommer inte inlämningen att synas lika mycket. Inlämningar med tidsgräns syns på kurskortet till exempel, så att eleverna ser att det finns två uppgifter med deadline denna vecka. Finns det ingen tidsgräns så kan man inte, då kan man inte säga det att det är denna vecka, för det vet ju inte plattformen när det är dags då. Syns även på startsidan bland uppdateringarna. Tidsgräns idag, tidsgräns imorgon och så vidare och så vidare. Och då kan vi se att här ligger en hemuppgift med tidsgräns 14.15 idag. Och då kom vi till hemuppgift som jag först tyckte var ganska meningslöst. Men efter att ha varit vårdnadshavare i den här plattformen ett tag så har jag kommit på varför det är bra. Så jag tänkte bara nämna det om jag inte har sagt det till er tidigare. Om du markerar att det här är en hemuppgift så kommer det dels att dyka upp en liten symbol i kalendern. Så förutom att du kopplar den till en kalenderhändelse när det är en vanlig inlämningsuppgift, så kan du dessutom, om du lägger till hemuppgift, få den här lilla symbolen. Och när man då klickar på den så ser man att här ligger en hemuppgift som har tidsgräns vid den här lektionens början. Och det som är så bra när man är vårdnadshavare, det är ju att när jag går in på vårdnadshavarportalen och tittar på mitt barns uppgiftsblock så kan jag se att det här är en hemuppgift. Det betyder att jag kan tjata lite för att den här ska vara klar och den ska göras hemma. I motsats till nästa uppgift som inte är en hemuppgift som de förmodligen kommer att göra i skolan. Så just har ni vårdnadshavare inkopplade så är det här ett bra sätt att signalera till dem vad som ska göras hemma och vad som görs i skolan. Om jag sen vill koppla lärandemål till min inlämning så kan jag göra det här. Det förutsätter ju att du har hämtat lärandemål till kursen, vilket du gör under kursinställningar. Har du en kolumn med lärandemål i din planering så kommer de kunskapskraven som du lägger i din planering automatiskt att dyka upp här. Och då kan det ju hända att du behöver plocka bort någon som ni inte ska testa just i den här uppgiften. Jag har ingen sån kolumn i min planering så därför så finns det inga lärandemål och då behöver jag hämta det. Så att lägg till lärandemål väljer man. Och då kommer man till de lärandemål som man har hämtat till sin kurs. Och här är det ju kunskapskrav som gäller. För det ni vill göra här är ju att bedöma den här inlämningen mot kunskapskraven med en matris. Och det blir ingen matris av att du lägger till centralt innehåll. För där finns inga kunskapskrav. Inga steg att bedöma. Så du ska bläddra dig fram till kunskapskraven. Och du ska klicka i de kunskapskrav som du vill få en bedömningsmatris av. När du har klickat i dem så väljer du infoga och stäng. Och då har du fått ett par lärandemål som är kopplade till din inlämningsuppgift. Och om det nu blir fel så kan du klicka bort dem och så kan du lägga till nya. Och det här kan du göra ända tills dina elever börjar lämna in. För sen kan du inte ändra förutsättningarna för bedömning längre. När eleven då går in och ska lämna in sin inlämning så kommer det att se ut så här. Och jag tror att en anledning till att elever ibland inte fattar hur de ska lämna in det är att man har lagt in så många kunskapskrav så att det blir en väldigt lång matris här. Och så har de inte scrollat hela vägen ner till botten eller så har de inte kommit på att de kan klicka dölj matris. För då kommer ju den här svara-knappen att hamna högre upp. Vitsen är lite att elever ser vad det är för kunskapskrav som ska bedömas så de vet vad som gäller innan de lämnar in sin inlämning.
Man kan dessutom eller istället välja att bedöma en inlämning med en bedömningsskala. Om man inte vill jobba med lärandemål så kan ju en bedömningsskala och fritextfeedback vara väl så fungerande. Det man ska tänka på här är att när ni väljer bedömningsskala så är alla bedömningsskalor som administratören har skapat i er sajt synliga här. Har ni väldigt många bedömningsskalor i er sajt så kan det bli svårt att välja. Och det är ju dessutom viktigt att man vet vad som finns bakom den här bedömningsskalan för uppgifter till exempel. Hur kommer den här att se ut när jag ska göra en bedömning på den? Så att ni vet vad rubriken står för. Men då väljer man sin bedömningsskala här och den kan ni ha även om ni har kopplat lärandemål. Man kanske vill bedöma med matris och så vill man ge en sån här check, godkänt, inte godkänt. Eller inlämnat, inte inlämnat eller någonting. Mest för en checklista för sig själv och för eleven. Sen kommer vi till den nedre delen av inställningarna och där börjar vi med kamratresponsen och självutvärdering. Självutvärdering är en ganska ny funktion, men kamratrespons har funnits ett tag nu och om ni är mycket intresserade av kamratrespons så finns det ett webbinar som bara handlar om kamratrespons på YouTube. Så att jag kommer inte gå in på det speciellt mycket. Men det ni behöver tänka på det är att ni måste ha en tidsgräns. Kamratrespons kan inte användas tillsammans med gruppaktivitet och ni behöver välja hur många deltagare som ska ge respons på varandras arbete och att det är slumpvalt men att det går att ändra i efterhand skulle behövas. Och när ni då har valt kamratrespons och eventuellt självutvärdering också så kommer eleven att se det innan de lämnar in sin inlämning. Att när jag har lämnat in den här så kommer jag att ha 3 kursdeltagare som jag ska ge respons på och jag ska dessutom utvärdera mitt svar när jag har lämnat in det. Så att de vet vad som gäller redan innan de lämnar in. När det sen finns en kamratrespons inblandad så kommer den inte ha någon tidsgräns. Så själva inlämningen måste ha en deadline och måste ha en deadline som stänger uppgiften. Men själva responsen sen har ingen deadline så att den kommer att studsa upp igen på elevens att göra lista. Men den kommer att ligga under de som inte har någon tidsgräns. Ser de att de ska ge respons till deltagare där. Om du väljer självutvärdering så fungerar den i stort sett likadant. När eleven har lämnat in sin uppgift, sin inlämningsuppgift. Jag ska verkligen försöka skilja på de två. Inlämningsuppgift är inte samma sak som uppgift. När de har lämnat in sin inlämningsuppgift så kommer de att se att de ska utvärdera sitt arbete men det har ingen tidsgräns. Och när de då ska ha lämnat in, här ligger den inlämnade bildanalysen som Kalle har lämnat in, så kan han se att han ska utvärdera sitt arbete här. Och då är det så att har ni kopplat kunskapskrav och gjort en bedömningsmatris så kommer då Kalle för samma bedömningsmatris att utvärdera sitt arbete med som ni har när ni ska bedöma. Och det är likadant med bedömningsskala att man får göra en självskattning där ifall ni vill ha det att bedöma med sen. Har ni inte kopplat bedömningsskala och matris så är det fritext eller tal eller film som gäller när Kalle ska utvärdera sitt arbete. Det är ett väldigt bra sätt att hålla kontakt med sina elever när man inte får träffa dem så mycket. Som nu till exempel. Jag hoppar över resultat för att visas för deltagarna lite. Jag kan bara säga kort att standard är att när ni bedömer någonting så får den deltagaren sin bedömning direkt. Om ni vill släppa alla på en gång så får ni klicka ur den här. Sen när ni har bedömt alla inlämningarna så klickar ni i den och då får de sina resultat. En gruppaktivitet. Ett jättebra sätt att engagera och hålla liv i klassen när de inte träffas. Här kan man välja att deltagare får lämna in och skapa sina egna grupper. Eller så använder de kursgrupper som ni har gjort i förväg. När eleven då får sin inlämning här och ska lämna in så ser den första eleven som går in att detta är en gruppuppgift. Skapa först en grupp.
Och när de då går in här och väljer sina gruppmedlemmar så kommer sen de gruppmedlemmarna att komma direkt in i instruktionen och kunna börja jobba. Men den första eleven måste ju skapa gruppen. Man kan också välja att hoppa över den här och jobba i gruppen och skicka in individuellt. Så är det viktigt att eleverna lämnar in i grupp och inte individuellt så måste ni vara väldigt noga med det i instruktionen. För den här möjligheten går inte att ta bort. Den kommer alltid att finnas. Då ska vi se. Då öppnar min grupp sin gruppinlämning. Och när de gör det så ser de att det finns möjlighet att ha en gruppchatt som bara hör till den här inlämningsuppgiften och ingenting annat. Så att när inlämningsuppgiften är inlämnad, då avslutas gruppkonversationen. Men medan de håller på att jobba så har de då möjlighet att ha en diskussion om det de håller på att jobba med här. Det går också att redigera gruppen i efterhand och hoppa ur gruppen för att gå in i en annan grupp. Så att det finns möjligheter att ändra om ifall gruppkonstellationen inte skulle fungera. Om eleven sen vill jobba i appen istället så går det precis lika bra. Många elever jobbar ju i stort sett bara i telefonen. Och då är det väldigt skönt att inlämningsuppgiften fungerar hur bra som helst där. Så att där har du också svara-knappen. Du ser, de ser sin instruktion, de ser filmen. De kan klicka på svara på inlämningsuppgift och få den här möjligheten. Att klicka här för att komma åt texteditorn där de kan spela in eller skriva och de kan lägga till filer. En kommande uppdatering under våren är att vi får ett autospar här. När elever skriver i fritext i den här rutan så kommer det att autosparas var 20 sekund. Så att skulle någonting hända, nätverkskopplingen försvinner eller någonting, så kommer den här texten som de har suttit och skrivit på finnas kvar. När eleven sedan har lämnat in så ser jag det på mitt startkort som lärare. På kurskortet ser jag att här finns två uppgifter i den här kursen som jag ska följa upp. Och när jag kommer in i min kurs så har jag de här. Här har vi uppgifter, inlämningsuppgiften som min elev precis lämnade in. Och om jag klickar här så kan jag gå direkt in och rätta den. Och här har jag då möjlighet att med granska-funktionen kommentera. Jag kan stryka under och skriva i texten om jag skulle vilja. Jag kan bedöma med bedömningsskalan jag har valt, öppna matrisen och klicka i den. Om jag väljer att markera uppgiften som ej slutförd, om det var någonting som inte var klart, så kan jag ju skriva till eleven vad det är som behöver fixas för att den här ska bli färdig. Och när jag markerar den som ej slutförd så studsar den tillbaka upp på elevens att göra-lista. Och när de sen lämnar in den igen så händer samma sak för mig, att då kommer den upp på min att följa upp-lista. Så att man kan jobba med processskrivning ganska många gånger här om man skulle behöva. I feedbackrutan och precis utanför har ni snabb genvägar till att spela in talad och filmad feedback. Men man kan också välja att lägga till filer. Och då tänker jag att jag skulle kunna göra en skärminspelning till exempel av när jag kommenterar och rättar i de här elevernas text. Och sen så lägger jag den som en länk här i feedbackrutan. Och då kan de titta på den här och se hur jag tänkte kring den här texten som jag skickat tillbaka till dem. Och när jag är klar med min bedömning så får eleven en notifiering. Det får jag också om den här eleven sen går in och kommenterar min bedömning. Så får jag en notifiering så jag vet det. Då kan hon klicka direkt här på länken och komma till sin bedömning. Och då ser ni att här är bedömningsskalan. Och här är kunskapskraven. Och det finns möjlighet att skriva en kommentar till varje enskilt kunskapskrav om man känner att man vill förtydliga lite vad det är som kanske saknas för att komma till nästa steg. Det finns en länk till filmen jag spelade in. Och här nere kommer elevens kommentar och här kan man då få en hel följetong om man jobbar processinriktat med sina elever.
Och där har vi gått igenom hela arbetssättet med inlämningsuppgift. Så för er som lyssnar på det här i efterhand vill jag säga tack så mycket för att ni lyssnar. Och sen ska vi avsluta den här inspelningen här.